Jag sitter här och läser Dagen, tidningen Dagen. Jag har numret fredag den 6 maj. Det alltså handlar om Kristi himmelsfärd. Det var ju på torsdagen, dagen innan. Det var en intressant ledare här. Jag pratade en ledare, jo, opinionledare. Skriven av Carl-Henrik Jaktlund. Och han skriver om att det finns inte så värst mycket intresse för Jesu återkomst i våra kyrkor längre. Jesu återkomst som då var en vital del av förkunnelsen för och som på något sätt också var upphovet till dessa rörelser, nyandliga rörelser, till exempel på 1800-talet när de så kallade frikyrkorna kom till. Och det var en viktig del av förkunnelsen. Jesus som ska komma tillbaka, återvända, skipa rättvisa, göra ordning och rätt. Och det innebar en hel del för hur människan skulle inrätta sitt liv och förbereda sig. Och han anser att det har nästan försvunnit. Han skriver så här, upplyftandet hänger tätt ihop med återvändandet. Upplyftandet, alltså Jesu himmelsfärd. Och den aspekten hör inte längre till det viktigaste och mest identitetsbärande lärorna i dagens kristenhet. Jag vet inte om man kan hålla med om det. En sak är säker, att vi talar inte så mycket om Jesu återkomst. Det kan bero på att vi vet varken dagen eller stunden. Det säger Jesus själv. Inte ens sonen vet det. Det var endast fadern som vet när detta ska äga rum. Däremot talar Jesus om att vi alltid ska vara på vår vakt. Vi ska vara förberedda. Han ska komma som en tjuv om natten. Och det kan ju betyda flera saker. Inte bara med den här stora återkomsten i härlighet. Utan framförallt det som är Herrens återkomst för var och en av oss. Den personliga. Det är mötet som är definitivt. I och med att vi avslutar vår jordiska pilgrimsfärd. Alltså när vi dör. När vi dör. Då kommer vi att ställas inför Gud. Så som vi är. Förberedda. Eller oförberedda. Och Jesus talar ju om de kloka och de okloka jungfrurna. De kloka, de hade sparat olja, de hade tro, hopp och kärlek i sina liv. De hade levt dygderna. De försökte leva i den här dimensionen, i trons dimension. Medan de andra, de dåsade till och de var inte förberedda. Och de blev inte insläppta. Och det är också en del av den här förkunnelsen. Och han talar också i sin artikel här om detta att när de predikade om Jesu återkomst så osade svavel en hel del. Det var alltså domedagspredikningar. Och han säger att det är fel att det här fokus också på det yttersta tingen. Han använder inte just yttersta tingen här. Att det har försvunnit. Vi fokuserar för mycket på nuet, säger han. Det har blivit det. Det är bara nuet, att krama ut det goda eller livet ur nuet, att vi ska leva i nuet. Och det säger vi katoliker också. För det betyder olika saker för oss att leva i nuet. Jag ska inte leva i dåtiden. Jag ska heller inte leva i någon fantasi om framtiden. Att leva i nuet betyder, åtminstone det för oss katoliker, att vi lever i Guds försyn. Att vi lever, så att säga, beredda här och nu. Att vi tar vara på stunden här och nu, att leva i Guds gemenskap. Det betyder inte alls, han skriver ju vanarter av detta, det är att krama ut så mycket som möjligt och njuta av livet och inte ha några bekymmer och Jesus talar ju om detta. Talar han inte om detta är det att vi inte ska ha några bekymmer. Och det är väldigt viktigt.
Vi ska inte oroa oss för morgondagen, vi ska inte oroa oss för sådant som kan distrahera i livet på sätt. För vi vet att varje dag har nog av sitt eget bekymmer. Men det är viktigt att leva ändå i nuet. Att jag förbereder mig nu, att jag är redo nu. Om jag skulle bryta upp nu, måste bryta upp nu. Herren vill hämta mig. Det är ett definitivt möte med Herren nu. Då måste jag ju vara redo nu. Eller hur? Att tala om de yttersta tingen. Alltså döden, det som kommer sedan. Himmel eller helvete. Det är någonting naturligt i all kristen förkunnelse. Vi riktar oss framåt. Vi riktar oss framåt till att nå vårt mål. Det talar ju Paulus så fint att löparen på en bana, han springer allt vad han kan. Han förbereder sig för att vinna en ärekrans som vissnar. Alltså för någonting som är bara ära här och nu. Men vi löper den här banan, alltså livets bana. Vi gör det för en ärekrans som aldrig vissnar. Så den här eskatologin, alltså framtiden, den himmelska framtiden, den talar vi också om. Den inriktar vi oss också på jämt. För vad går annat den kristna förkunnelsen ut på? Det handlar inte bara om att vi ska vara snälla mot varandra och krama varandra och älska varandra. Det är en del av den här eskatologin. Det är en del av förberedelsen inför evigheten. Det tror jag alla förstår. Det handlar inte bara om ett här och nu, och så bryr vi oss inte om vad som händer i framtiden, om Jesus återkommer eller inte. Men antingen är jag redo för Herrens ankomst, den personliga mötet med Herren i och med min död. Eller också är jag inte förberedd, och jag är inte förberedd heller för den stora eskatologiska återkomsten. Alltså när Jesus ska återkomma i härlighet. Och det är klart att vissa har gjort övertoner eller snedbetoningar som kan sätta sig djupt och till och med gå i arv, skriver han här, att det kan bli felaktig förkunnelse. Bara skrämselpropaganda alltså. Att vi skrämmer med Jesus. Vi har ingen rätt att skrämma med Jesus. Ska vi göra det? Gud är kärlek. Man kan inte skrämma med kärleken. Det tror jag inte. Men däremot om det uppfattas som skrämselpropaganda, att säga att det får konsekvenser om man inte väljer kärleken, alltså Gud, det får ju konsekvenser precis som alla val jag gör. Ska jag hoppa på bussen eller inte? Ska jag gå? Det får konsekvenser. Ska jag ta ett nytt jobb eller inte? Alltså, det är ingen av oss som kan säga att det inte blir konsekvenser. Eller om jag ska gifta mig eller inte gifta mig. Ska vi ha barn eller inte barn? Ska jag gå i kloster? Ska jag inte gå i kloster? Varje val får konsekvenser. Och om jag säger det, att det kommer att innebära någonting, du får ta konsekvenserna av detta. Om man uppfattar det som skrämselpropaganda, är det klart att då får vi säga att det är det. För allting vi gör, det får konsekvenser. Det kan få positiva och negativa konsekvenser. Om jag väljer att svara en människa med ilska, till exempel att jag har blivit arg, det får det konsekvenser. Om jag väljer istället att vara tyst och be för den personen, det får andliga goda konsekvenser. I allting. Det handlar om min förberedelse inför evigheten. Vi förbereder oss visst och vi tror visst på Jesu återkomst. Men vi spekulerar inte. Vi ska inte spekulera. Det ska vara uppbyggt kring väntan på Herren. Vi vet att Bibelns sista bok, hur slutar den? Kom, Herre Jesus. Amen. Kom, Herre Jesus. Detta är vår dagliga rop. Borde vara det. Vi kanske inte säger det med ord. Vi uttalar inte denna frasen, kom Herre Jesus, kanske i våra böner och oavsett om det är liturgin eller i den privata bönen, den enskilda bönen. Men det är det vi säger.
I liturgin talar vi om detta. Det vi väntar på. Att Herren ska komma. Att han ska ta oss till sitt rike. Att han ska leva med oss. Att han ska vandra med oss. Att vi ska få uppnå det som han har lovat alla de som älskar honom. Och det är väldigt viktigt att vi förstår detta. Att vi förstår vår uppgift i livet. Att förbereda oss för evigheten. Så visst väntar vi på Herrens återkomst. Och vi gör det med ro, vi gör det med glädje. Och det är klart att finns det en oro i oss, då betyder det att vi inte förbereder oss väl. Om det finns någon oro inför detta. Om Herren skulle komma i eftermiddag och hämta mig, eller om han skulle komma i natt. Jag somnar in i natt eller när det än blir. Om jag har oro inför detta, då betyder det att inte jag är väl förberedd. Och då måste jag ta itu med det. Jag tar itu med den förberedelsen här och nu. Och jag måste leva i nuet. Jag kan inte älta det som har varit. Det som har varit och det som har varit negativt, det ber jag ödmjukt Gud om förlåtelse för. Jag får försoning med Gud och hans kyrka genom bikten, genom försoningens sakrament. Och det är väldigt viktigt. Det är väldigt viktigt. Allt det jag har på mitt samvete, jag kan gå till kyrkan, jag ångrar mig. Och genom kyrkans förmedling får jag förlåtelse och får börja om på nytt. Helt på nytt. Jag gör bot för mina synder genom att uppoffra det, mina svårigheter, lidanden till kropp och själ. Allt vad det nu kan vara för någonting. Och gör bot genom detta för synderna. Och sedan också att jag går framåt. Att jag lever här och nu. Men just den här vissheten om att vara älskad av Gud. Att allting ligger i hans händer. Att jag inte behöver bekymra mig för morgondag. För om jag har på och ältar det också. Det är ingen bra förberedelse inför evigheten. Jag vet inte vad morgondagen har liksom med sin famn. Det får bli det det blir. Men idag lever jag med Herren. Idag förbereder jag mig. Idag står jag där. Med trons, hoppet och kärlekens lampa tänd. Och oljan har jag i. Det har jag om jag har tro, hopp och kärlek. Annars finns det ingenting. Hur ska jag tända det då? Om tron, hoppet och kärleken släcks. Vad är det som kan brinna då? Ingenting. Det naturligtvis kan låta väldigt tufft. Kan låta, ja, och de som inte har det då, de som inte lever med tro och kärlek då, jag kan inte svara för dem. Jag kan svara för mig själv. Och jag kan inspirera andra att ta vara på sin existens på ett rätt sätt genom tron. För det är kyrkan i sin förkunnelse, den förkunnelse som är Bibeln, det är det vi läser om i det glada budskapet, i evangelierna. Det är att människans tid här och nu är en förberedelsetid inför evigheten. Och den ska vi ta vara på. Vi ska leva den här och nu. Vi ska inte leva i skräck och oro. Vi ska heller inte göra felaktiga val så mycket vi kan. Alltså val som inte har med Gud att göra. Om vi ödmjukar, om vi ber Gud om hjälp. Att ingenting ska störa den här gemenskapen med honom. Han kommer inte att lura oss. Han kommer inte att svika oss. Det är människor som sviker. Gud sviker aldrig. Gud sviker aldrig. Det kan du vara säker på. Det är vi som sviker varandra. Sviker oss själva många gånger. Men Gud sviker ingen. Aldrig. Kärleken sviker aldrig. Och därför kan vi vara trygga om vi söker Gud. Gör allt vad vi kan för att söka Gud. Leva i gemenskap med honom. Och vi vet hur vi ska göra det. Han började roligt sin artikel. Det var därför jag läste den vidare. Han skrev att det var troligen fler svenskar som knäböjde i trädgårdsrabatten än i kyrkan igår. Kanske även bland det uttalat kristna. Han menar Kristi himmelsfärdsdag. Att det var inte så många i kyrkan. Ja, dels handlar det med det är konstigt nog när det är fint väder. Väldigt fint väder. Då vill ingen sitta i kyrkan. Och där ser man också den här felbedömningen om sin förberedelse inför evigheten. Varför vill du inte vara i kyrkan om det är fint väder?
Så det spelar ingen roll alltså. Evigheten spelar ingen roll för dig om det är fint väder. Utan det är bara om det är dystert och tråkigt och du inte har någonting annat för dig. Som du kan gå och lovprisa Gud med Guds folk. Det är underligt. Där ser man felaktiga val. Och alla felaktiga val får sina konsekvenser. Det hör dit alltså. För det ger ärr i själen på något sätt. Det är farliga val vi gör. Och det är det som Jesus uppmärksammar med de här kloka och okloka jungfrurna. De okloka som somnade in. Somnade in helt enkelt i ett världsligt liv. Det är det handlar om. Inte det att de sov fysiskt. Utan somnade in i det världsliga helt enkelt. Och som många kanske gör. Är det fint väder? Ja, vi går på picknick istället. Eller lägger oss och solar på stranden eller vad vi kan göra. Men det är inte hela världen om det går bort 2 timmar. Låt oss säga att du en timme i kyrkan och en halvtimme till kyrkan och en halvtimme tillbaka. Är det hela världen? Är det hela världen? Men det är sådana prioriteringar, felaktiga prioriteringar som man gör hela tiden. Till exempel, ja idag, jag har så mycket att göra, jag hinner inte be. Jaså. Vad tror du hinner med om du ligger döende då? Vad är det som ska prägla ditt liv egentligen? Är det inte just den här förberedelsen för evigheten? Jesus kommer. Så ni hör, Jesu återkomst är hela tiden aktuell för en kristen som förstår vad det handlar om. När man inte begriper det, då försvinner det här perspektivet. Och då springer man runt i livet, gör det ena och det andra. Och trosutövningen, den kommer vid sidan om. Ja, när jag har tid, när jag har lust och när jag känner för det och när det finns tillfälle. Och annars blir det allt möjligt annat. Låt oss ta itu med det här. Låt oss verkligen bli kristna på allvar. Kristna som verkligen ropar med hela vårt liv, hela vår existens, alla våra val. Kom, Herre Jesus, kom.